Ja, här uppe bor vi alltså. Där är skylten till vårt hotell. Och det här är väldigt små gator som ser ut. Det här är huvudgatan. Och här får man alltså börja bo. Och här är Julia som är en fantastiskt fin tjej. Det brukar Lanna säga. Han tycker jättemycket om det. 1, 2, 3. Det är mycket flugor här inne. Vi är inne på en restaurang här och Spanien Grekland blir 1-1. Nu sitter vi här och ser världsnationen har just tagit ledningen med 1-0. Ja, nu är vi på nedväg ner mot en park här i Jobbidos. Med storbilds-tv. Och vem ser vi längst fram i baren när vi kommer? Jo, Stig Lanna Karlsson. Egen hög förstås. Och där de beställer förmodligen Bertil Starker som man brukar vilja ha. Det står jag. Jag tänkte också på det här. Det är för egentligen att de inte kan sälja biljetter. Biljettsystemet är en stor katastrof här. Det är det här. Det är inte fullsatt. Och här sitter Lanna, Pio och Rolf. Rolf! Och alltid glade Lars. Ja, det blir 2-0 till Portugal. Vad säger du om det, Arne? Ja, det är ju inte mycket att säga om en man utvisar. Läraren leder tipset. Ja. Du beställer någonting här, Lars? Hallå! Oh, hello! Where are you from? Hello, Sweden! Portugal! Albin, vad tycker du om resan? Vad är det bästa hittills? Att det är min mening faktiskt. Bada! Jag fattar söder allt som fan. Hur känns det, Lasse, att leda tipset? Vad ska jag säga? Jag är inte förvånad. Jag är inte förvånad att jag leder. Men det gäller att hålla hela vägen. 10 matcher av 16 och du har 12 poäng. Ja, det är inte helt bra. Men faktum är att jag tycker Albin skulle ha vunnit ikväll. Jag undrar Albin. Men det är lätt att vara ödmjuk när det går bra. Så det är det. Ja. Men jag tycker ändå att så lät det ju i alla fall inte när han slog in 2-0. För då var han uppe och var i luften 3 gånger. Så jag vet, Arne, du vet ju hur ja, jag vet. För en seger. Jag vet hur många gånger du knäckte mig när jag var tränare och spär. Jag är på att bli det. Tyckte jag. Det han ville, han fick 3, 4, 5 favoriter. De var gärna yngre. Och de som har pushat är 150%. De andra spelarna, de brydde sig ens knappast om. I min värld är jag ju van att frågasätta. Om vi ska göra en sak, en övning, och man frågar, som våra barn gör, varför? Varför ska vi göra det för? Då tycker jag att en tränare också ska kunna förklara, därför att vi ska träna det. Och det finns ju egentligen, så är det ju det är styrelsens fel. För att, ersätter vi Ola Jok? Nej. Ersätter vi Janne Mossberg? Nej. Och hur fan ska man då hänga kvar i allsvenskan? Alltså grejen är så här, P.O. När jag var med i Ford. Det är 78 var ju den här styrelsen. P.O. Det handlar om att vi... Nu ska jag berätta hur det var. Vi spelar säsongen 93. Patrik Haster, Peter Molin,
tre spelare till som var riktigt bra fotbollsspelare. De lämnade. Alltså det var spelare som var lite äldre, 28, 29. Det är så här att när Benny ger sig in i en uppgift så kräver han 100% i. Och är man inte villig att ge det, kanske i en viss ålder, så har man ingen förtroende och förtroende. Men vänta nu. Och då är det lättare att eller få yngre spelare och hänga på det här. Ja, han sa likadant i rymningen, vad fan har jag här uppe och gör? Då tycker jag väl att ni lever i en egen värld som inte är helt bra heller. Men vänta nu här, jag vill bara avsluta det här med att säga att Öreskog ungdom bedriver en social verksamhet och ingenting annat. Det varje lag i och för sig bestämmer om sina reklamintäkter etc. Och det är dåligt organiserat mycket. Kommer från Henrik Antonsson har fan inte spelat igen. Kan alla lyssna? Patrik Antonen. Patrik Antonen. Passerat och skadat. Nej. Mattias Jonsson passerat och skadat. Nej, aldrig. Mattias Jonsson hade jag. Nej, jag trodde du var en framstående ledare. 88. Nej. Jag trodde du skulle bli framstående. Ja, men då var det ungdom. Får jag säga något? Jag hade de elitjuniorerna. Med Paula, med Mattias Jonsson, Kristoffer. Kristoffer tar fan aldrig här. För oss ungdom var ett division 5-lag, ett division 6-lag. Sen, när jag hade slutat 92, 93, så sades det att nu ska vi göra en satsning på det. Så fördes en diskussion även på Orvars tid, där man tränade. Om ÖSK skulle ha det här ungdomsverksamheten. Orvar menar på att släpp den, vi sysslar med elite. Och låta andra föreningar ta hand om det. Och det är inget fel igen. Och Lanna sover. Och Lanna sover. Va? Tack Stig, vaknar du till här nu? Ja, nu är det så här att Karl han är under den preoperationella perioden. Han ska ligga 10 till 8, 9 på morgonen. Han ska sova 11 timmar, 10 till 11 timmar per natt. Nej, det är bäst att du tar av dig Karl på omgående. Ta av dig kläderna Karl. Va? Ta av dig kläderna Karl. Ja, Karl sover för lite och äter för lite. Det tar en ände med förskräckelse så småningom va. Du måste tänka på det Petra, att Karl ska sova mer. Och vakna imorgon 7:30. Karl, ta dig kläderna. Du hörde vad Stig sa nu. Karl! C-A-R-L, det blir Karl. C-A-R-L, det blir Karl. Du leker. Och vädret är ju strålande. Och Albin är i god form också. Albin är mycket fin kille. Han smilar nu så gott så att det värmer hela kroppen när man ser hur han ler. Ja. Och jag hoppas han kommer att få rätt på tipset också idag. Det vet jag. För det är han väl. Han har 2-0 till Frankrike. Jag hoppas han får in en 6-poängare idag. 2-3-poängare. Och mitt emot det sitter den gamla storspelaren Rolf. Varför jag vill blöda? Det är flera storspelare där emot. Bara fina yttrar. Blöder du? Ja. Vi får se. Ja, det ska vi kolla på. Har ni ätit ordentligt nu? Ja. Du har ju en massa bröd på här. Det där är Julia. Nej, det är där. Kör in nu. Kör in. Jag har Stig. Fråga skottet här. Tränar i små. Fråga om det är fjärs. Fråga skottet. Mina badkort. Han vill ha gesten här. Det är ju så. Ja. Hur gör de? Jag vet inte. Jag har inte tittat. Jag får för mig att han... Du säger att han gör så här. Tyst nu! Nu talar jag! Tyst! Jag sa ju. Ja. Jag har Stig. Hur ser dagen ut idag? Ja, det är shopping nu med hela kollektivet. Och därefter så är det en lunch och därefter är det bad. Och sen kommer vi in på eftermiddagen, finns siesta. Och så kör vi igång och dricker starkpilsner vid 4, mellan klockan 3 och 4. Och idag har vi bestämt att Larsa bjuder hela laget. Ja, men det tror jag mer. Vad blir det för lunch? Ja, det blir nog någon kotlett av något slag. Fast det blir inte...
Det blir inte i den omgivningen som var igår, vilket lyxgrej det var på. Det kostar 300 per man. Du var med alla. Jävlar vad fint det var. Jävlar vad fint. Ja, det var jättegott. Vad åt du? Entrecote? Ja, vi åt kött. Vi åt kyckling. Och god öl. Grazie. Och Stig Lanna. Det är fina killar, rätt igenom. Och så Peter Grunner förstås. Peter Grunner har en ny tjej hemma i Sverige. En 29-årig. Själv är han 47, okyss fläktvis. Stig, han var ju skadad. Och du vet så, han nappar ju. Han är med och spelar här. Med den där knä. Jävlar, jag gick ner med den på pressan. Men det blir såna här valla. Det känns bra nu när man är lite svettig. Va? I pannan. Hur långt har du sprungit? Jag springer 100 meter, sen går jag säkert 200. Och så 100 till. Du har gått ner lite i den här resan. I värmen, jag blir alldeles stenhård. Anton, Lukas, vi går iväg och käkar nu. Va? Den här har kostat 1 miljon och mer. Nej, Peter! Vilka vyer! Ja. Jag ska kolla den här. Nej, vi ska dyka lite grann. Det är Petters kamera. Det här är dagen före Sverige-Italien-matchen. Ja, det är det. Uffe Nordström har just skickat ett sms att han är på väg med alla läkare till Polen. Ja. Ta några pils och sånt till mig, när han var i Fjugesta. Ja, vad skönt att komma ner och ta några pils. Ja. Det är han väl värd. Officiellt duktiga personer som Svennisen. Det är förfärligen märkt. Nu ska du klara för den saken. Nu pratar du om Sverige. Klubbtränare i England och motarbetar. Jag säger fortfarande att klubbarna gör jobbet. Sen plockar det är väl klart att klubbarna jobbar. Först ska de träna hand. Ja, det är helt riktigt. Ja, det är självklart att de ska göra jobbet. Det är inte bara att plocka ur spel. Jag har en jävla press på den här publicitet och allt. Titta på 3-4 år tillbaka hur Norrström jag jobbar. De har ju för fan samma spelare hela tiden. Det blir ju ett klubblag utav det också. Det är därför vi har inga andra. De har ju för fan 50 000 spelare. Det är en familj alltihopa. Ja, man ber ju. Vi har pressen på de här grabbarna. Titta på Tommy Svensson, vad gjorde han för fel för att sluta? Jo, han höll på för spelare för länge. Han förnyade ju. Han skulle väl sluta. Ja, inte Lagerbäck loser. Kan alltså för fan inte behöva vara med här. Hedman behöver inte heller vara med här. Han har hållit på spelarna också för länge. Det är viktigt att de vet ju. Göran Eriksson är bra på också. Det är hållande om det som sitter på läktaren och håller om aktion. De vet ju vilka som klarar ut om de kan vara här. Utan att de är grindiga. Vi har ju bara en spelare. Eller två från allsvenskan. Det ena är Rosenberg från Halmstad. Det andra är Erik Wahlstedt från Helsingborg. Vi har Alexander Östlund. Det stämmer. Han kom in istället för Sverige. Micke Vatten skickar hem redan. Det gäller att ta de besluten. Du, det är en sak till va. Klubbarna säger att du gör jobbet. Men att ta ut rätt spelare som tog in på Svennes och åker runt i England och gör va. Det är jävla inte så lätt alla gånger att ta ut rätt spelare. Säg inte det, men det är klubbarna. Det han är bra på det är att hålla de där som sitter på bänken lugna. De internationella spelarna, pratar inte om svenska spelare. För det är lagspelare alltihop. Men de här jävla engelsmännen och italienarna som sitter 8 stycken och stampar och pratar skit om varandra. Och hålla dem lugna en hel säsong. Det är jävligt bra. Jag vet också vissa spelare. Det är bra ju. Punkt och slut. Det var det där anslaget. Det var det.
Jag menar, Mattias Jonsson kan du ta till exempel. Han är bara med för lojal. Du hade Magnus Elmark med ett antal år. Han var med för han var lojal. Det är ju bara så. Man säger inget. Det finns andra spelare som inte är lojala. De kommer inte med. Och det är ju riktigt. Spelar ju inte en minut i ett mästerskap. Man ska ju inte ha med bråkstakar i laget som förstör stämningen. Då hjälper ju inte vilka spelare du har. De hade problem till exempel i Amerika. Och det var Anders Lind som du säger. Anders Lind har. Han accepterar inte att han satt på bänken. Hur var det när du satt på bänken? Jag har alltid suttit på bänken, men aldrig suttit häktad. Det var jag tacksam för. Tyst i häktet ropade de i kunden när jag jobbade där. På den tiden fanns det inga avbytare. Det fanns inga avbytare. Du var tvungen att spela. Ja, så fick jag sitta där i skamfrås. Och sen jag sa bra, va? Jag hade gott sällskap. Jag skulle veta en annan sak bättre. Att han heter numera John Blund. John Blund? John Blund. Var kommer det namnet ifrån, Gösta? Ja, det finns människor som lever i fablernas värld. Och de har vi också råd att John Blund brukar komma så här vid halv åtta tiden. Jag misstänker att det är snart aktuellt för John Blund att uppsöka ett visst sängläge. Ja. Han är nog på gång här, så jag tror inte han kommer att se matchen fullt ut. Jag tyckte han var väldigt trött igår kväll. Ja. J-U-L-I-A. Det blir Julia. Ja. Ja. 3-0 till England, Lanna. Ja. Det är väntat resultat. Vad tycker du om Svenny som förbundskapten? Jag tycker det är en jättefin kille. Skicklig. Feeling. Det är fingerspits till fyren alltså. Toppkänslighet. Mycket duktig kille. Och hans hjälpreda från Gripe är också duktig kille. Det är väl du mer eller mindre som har uppfostrat de här grabbarna? Va? Du har väl uppfostrat de här två? Ja, egentligen. Man var äldrekursare med Sven Göran. Och Tor Grip känner jag som öskofin. Han känner mig bara och jag hejar på när jag möter honom. Han hejar på mig. En snäll och diplomatisk och fin kille. Precis som Mulligan här. En jättefin kille. Tror du att de refererar till dig ibland när de har genomgången? Nej, det gör jag. Den kontakten har jag inte på något sätt. Och får aldrig heller. Han är mer män för en och fin kille. Det var som gjorde det tre. Gjorde Gerard. Steven Gerard. Han är som Rolf. Ja, de var utrullade. Har det varit en bra dag, Rolf? Den har varit mycket bra. Det var trevligt att få bada i Atlanten. Det var mycket varmare än vad jag trodde. Det var till och med 20 grader i vattnet. Och det kändes jättebra att få lite salt på kroppen när man nu har varit i solen så mycket. Så det var väldigt nyttigt. Och jag trivs jättebra. Och nu sitter jag här och ser på England och de vinner en klar seger här med 3-0. Hur ser programmet ut imorgon nu? Imorgon ser det jättebra ut. Då äter vi en god frukost och sen i lugn och ro förbereder vi resan till Porto. Och det blir 10:00 som vi samlas i receptionen och sen går vi sakta mat runt till våra bilar. Sätter oss där och så kör vi lugnt och säkert till Porto efter stora motorvägen. Och det kommer att fungera jättebra. Och stämningen är mycket god. Och vi är mycket hotstegsrullna inför matchen mot Italien. Som jag tror att Sverige kommer att vinna. Och det är mycket bra för kvart. Istället för att lägga in. Inte undra på att du inte får spela från start din jävla dåre. Fan, det är bara att lägga in rakt in. Vad sa du? Helt själv. Jag förestår att... Hur fan kan man göra så? När vi åker hem imorgon kväll... Kommer in så... Bäcken står helt jävla pissig. Vi åker så kort väg som möjligt. Det är ynkligt. Det är ynkligt. Vad säger du, Pia, om allt svammel från Lanna här? Jag vet inte vad jag ska säga, det är inget ovanligt. Men en del saker har ju Stig rätt i, en del har han fel i. Men det är värt att lyssna, det gör man på alla. Så. Du är en diplomat. Ja, tycker jag. Du har alltid varit diplomat. Och sen är det,
det är P.O. Det är ju Mörjans starka sida, va? Att han lyssnar på alla. Och dessutom låter computern göra en utvärdering av den lyssning han har gjort, avlyssning. Och sen kommer med ett utlåtande. Det får vara hur drastiskt som helst, va? Man ofta är det rätt. Jag säger som man, jag är mycket ledsen, men ändå glad, va? Att behöva säga så. Man, vad var det Stickan sa? Syret tar slut. När han frågade om han frågade Urban Hammar om en enkel grej. Och han fick ett utlägg med en kvart. Och så han sa att syret tog slut. Rolf, start gör de ett mål Schweiz. Nej, jag tror det blir 4-0. Nej, jag tror det blir 3-1. Det är ingen som har rätt. Du hör vad jag säger. Är det någon som har 3-0? Ja, två stycken. Under kameramannen. Jag har 3-0. Det har gått 88 minuter. Har du? Pitte! Penupple! Är bättre på vallen! Ja, på pubben på vallen. En gubbe står och gör äggröra. Ja, då ska vi äta grilla. Vad ska du äta, Lasse? Porkchop. Och jag ska äta grillad lax. Yeah. Why? Because it's better for us, you know. Ah, ja. Okej. Okay. Han vill att jag ska sitta här. Ofta. En ganska underlig bjärna. Jag vill sitta där, pappa. Ja, sätta dig. Okej, hej då. Hello. De kanske vana med smalare personer som sitter på kanten där. Ja, visst. De hittar fotboll i en för t-shirt. Och vi vill skåla. Och tack för en bra resa här nere, Peter. Ja. Och att vi hamnar i Portugals Visby. The Swedish football team, the best they have them. They doesn't play for money. They play by the country, for the shirt. Yes. And Portugal play Figo, Rui Costa, Deck. They only play by money. That's why they never win anything. Han säger... Det var restaurangägaren som talade här för lite hjärta. Han menar på det så här. Det svenska laget, de svenska killarna. De spelar för landet. De spelar för att vinna någonting. Portugiserna, tycker han. Han är portugis själv. De är för bortskämda med den fan. De spelar bara för pengar. Och då går det åt helvete. Det är därför de inte vinner någonting. Nej, fan, det ligger lite i. Men Figo spelar väl? Figo tycker jag känner. Ja, det tycker han ju. Han har väl lite sådär. Men han menar väl i det stora, ja, principen. Alltså, jag tror mycket det. Vet du, det är fattigt folk fortfarande. Sen läser man om de här jävla miljonerna som de här killarna får. Jag tror det som hemma, det retar en jävla massa människor. Det är klart som fan, om vi skulle stå i tidningen och säga att varje svensk spelare får 6 miljoner. Lek med tanke. För en EM-gubb. Om de skulle säga det i Sverige, då sjunker. Då sjunker intresset. Jag lovar att intresset sjunker. En publik och de som är anhängare till ett fotbollslag, de vill känna att det här är vi. Det är vi. Och de spelar för oss. Och fan, de spelar inte för pengar. De spelar för att vi ska må bra. Och vi ska kunna vara kvar längre för att se kvartsfinal eller semifinal. De hatar de jävla penningstinna spel. Bad English. Okay. You know, in Sweden, we learn English in school. In school. No. I live in England 1 year ago. 1 year? Yeah. 3 months. 3 months. Yeah. 1 year. Ett år. För ett år sedan. Yeah. Tack, Stig. Nej, nu igen. Och här uppe har du tvättat kläder, ser jag. Har du köpt vatten? Ja, en och en halv liter. Imorgon ska vi åka till Porto. 25 mil. Jag hoppas att du följer med. Det är gott med lite vatten, säger när man lägger sig. Ja, det är då. Jag är alltid glad. En glad är alltid glad. Tack, Peter. En god natt. Ja. Imorgon, du ska med till Porto, det hoppas. Ja, du är ett svin du också, Peter. Var ett ruskigt tryffelsvin.